Jag heter Eva Svensson och jag är licentiand i utbildningsvetenskap. Också grundskollärare på en grundskola i Helsingborg där jag undervisar i samhällsvetenskapliga ämnen på högstadiet. Jag forskar inom utbildningsvetenskap och det jag intresserar mig för är hur lärare använder digitala resurser och verktyg i sin undervisning. De använder och de motiverar sin användning och de ser effekter och jag försöker undersöka vad är det de ser och vad är det de gör och varför gör de det. Jag tycker att det är viktigt att förstå hur lärare lär sig att använda digitala verktyg. Därför att det kan inte ske på samma sätt som den traditionella kompetensutvecklingen vi får, utan det måste ske på annat sätt. Och det ser jag i mina intervjuer hur lärare använder inte bara sitt nära kollegium utan också det utvidgade kollegiet för att få inspiration. Man använder sociala medier och man håller sig uppdaterad på vad som händer runt omkring och hämtar tips från alla möjliga håll. Och de nämner ju också till exempel att de digitala resurserna som då Google Classroom i det här fallet som jag har intervjuat lärare om, att det är ett verktyg som hela tiden förändras. Så även om man tycker att man är jätteduktig och kompetent i att använda verktyget så hela tiden så skjuter man på ett rörligt mål så man kommer liksom aldrig fram. Och det kommer ju att få konsekvenser för hur vi ser på lärares kompetensutveckling i den digitaliserade skolan. Ja, om man är medveten om hur lärare lär sig i just den digitaliserade skolan så har man ju lättare att nå dit att lärare vet vad de ska göra för att gynna lärande när de använder de här verktygen. Inte bara att använda som ett kommunikationsverktyg utan verkligen att använda det för att gynna interaktivitet till exempel mellan elever. Hur kan elevernas röst komma fram? Elevernas makt över sitt lärande.